staden Rovinj i det sydvästra hörnet av Istrien pratas fortfarande, förutom kroatiska, det lokala språket rovinjese. Och det är här i denna särskilt vackra trakt som fyra svenska idrottslegendarer nu gör upp om titeln mästarnas mästare. När dagens uthållighetstävlingar är avgjorda kommer två av dem att ha fått lämna programmet. De andra två kommer då att vara klara för slutstriden. Ja, nu gäller det. Om man har hållit igen någonting innan så ska man inte göra det längre. Det här är en kille, ska ni veta, med fysik. Ja! Det var ett jävla hopp. När man får mjölksyra brukar säga att man dör. För att det är typ så det känns. Jag vill ha löpning upp för en backe. Någonting tufft ska det vara. Syra buggarna, syra armarna, syra huvudet. I morse vaknade jag 18 minuter över 5 av ett piller i telefonen. Nu tittar jag. Promenad? Frågetecken. Från Tommy. Och direkt kom det tillbaka. Ge mig 3 minuter. Så det var bara att klä på sig och så gick vi ut. Vad är klockan nu? 5:30, 6:15? Ja. Det är otroligt långa dagar liksom, så att det kan nog... Vi ligger lite efter med sömnen, om man säger. Ja, skojar du? Och där kan han och jag sova så jättebra här i huset. Han funderar på att dra in sängen till mig då. Och jag känner att jag behöver lite sällskap jag också, för att jag hör också fortfarande lite ljud här och var. Så att han är välkommen. Men idag är det en viktig dag. Det gäller att försöka få lite bra poäng i början så man känner sig lite tryggare. Ja, det är nog... Alla tänker nog så. Jag tror de Frölle snart. Ja, det börjar bli dags, va? Ja. Grattis, Johanna. Tack. Var det tufft? Nej. Det var enkelt. Blev det 2-1 eller? Nej, jag vann med 2-0. 2-0? Det var skönt, ja. Men nu är det nya tävling här. Ja, precis. Ska vi gå ner och kolla? Ja, det är jättekul. Ja. Spännande. Hur länge håller du? Nu kommer det vara så här statisk skit alltså. Aj, aj, aj. Ja, det är ju så... Alltså, vi är ju vana vid att röra på oss. Alltså, det här med att stå helt stilla, det är ju helt annorlunda. Det är väl ingen av oss fyra i och för sig också. Nej. Grej riktigt. Nej. Det kan ju bli jämnt då i och för sig. Men tjejerna brukar vara väldigt duktiga på det. Ni har lite extra press på er just nu. Eller... På att hänga? Tycker du? Ja, men om man säger det som lite grann hur... Det är ingen fördel att väga mycket, är det ju inte där då. Ja, nej. Hoppas att du har rätt. Hoppas att det är fel grejen också. Att det inte är det vi tror, men... Ja. Vi börjar med en riktig klassiker i mästarnas mästare-sammanhang. Ni ser själva vad det handlar om. Den som orkar hänga längst vinner. Ja, det är väl ganska öppet lopp, om du frågar mig. Jag vet inte vem som kan vara favorit, eller... Det blir nog bra. Mm. Statiska övningar och Mattias Sundenborn, det är som funkar inte riktigt. Men nu gäller det ändå att försöka plocka så många poäng som möjligt, så kan jag... Ja, varje som placering kan vara helt avgörande i slutändan. Det här är en gren som kommer göra ont, det känner jag. Det kommer bli mjölksyra i axlar, armar och framförallt fingrar, handleder. Underarmar. Så att här gäller det för mig verkligen att kämpa. Och kämpa mentalt också när det börjar göra ont att hänga i så länge det går. Hörrni, den här veckan ska det avgöras vilka två av er som går vidare till slutstriden. Och den som vinner veckans program är direkt kvalificerad. Den som placerar sig sist åker ut.
Och sen blir det en direkt avgörande nattduell mellan tvåan och trean om då den andra slutspelsplatsen. Hur känns det här? Ja, nu är det. Om man har hållit igen någonting innan så ska man inte göra det längre. Jag tycker att jag är en som inte har vunnit något program, så jag tycker att det är min tur nu. Eller säger ni? Nej. Nej, köper jag inte. Du var tyvärr ensam om det. Men låt dem oss skrida till verket. Okej, okay, är ni redo? Klara, färdiga, häng! Gärna. Johanna Sjöberg vinner dagens första gren och får 6 poäng. Mattias Sunneborn får 1 poäng för sin sista plats. Yes! Allt gör dig glad. Jag hade koll på det. Jag såg dina grimaser där. Jag vet inte om du såg mitt håll också. Jag sneglade åt dig också. Jag tänkte bara, fan, ramla ner nu din hjärna. Ja. Det var ju det handlade om, att slå det helt enkelt. Men vad blev det? Var du i först? Nej? Ja. Jo. Och sen så var du strax efter. Ja, det var det. Då... Jag såg att du började plågas lite. Ja. För jag tänkte, jag började känna att jag gled så där. Ja, precis. Och så tänkte jag, fan, jag var nära då. Men så bara helt plötsligt poppade någon i. Tänkte jag, okej. Och sen du direkt. Ja, han inte. Och sen kollade jag på det. Du verkade stark. Så nej. Jag säger, jag bara gled. Jag tänkte att det är så här, man tänker på andra simmare. De har hängt ganska länge, så jag kände att... Du var minst rädd för vatten också. Liksom. Du var Det känns jätteskönt att få en sån här bra start. Det är ju viktigt nu med poängen. Det är ju så väldigt avgörande för slutet. Det är jätteroligt. Ja, snygg start. Ja, det här var en rolig grej. Sista plats. Sämsta start man kan tänka sig. Nu är 2 tävlingar kvar och det är klart att det är tufft att bli... immun nu, men det är inte kört det inte. Men sen är nummer 2, det är att undvika sista platsen, så man bara sitter på flyget här om några timmar. Det funkar inte heller. Så jag vill ha någonting, löpning upp för en backe eller någonting. Någonting tufft ska det vara. With my words across your face, you're making up stories of your own little bits of white paper. Ja, jag tänkte på en grej. Har du haft någon förebild här under när du växte upp och så? Ja, jag började med Reino Sundberg i Djurgården. Och sen efter det så fick jag Roffe Ridvall. Han var verkligen min stora då. Och jag skickade ju brev till honom när jag var 14 år. Okej. Okay. Ja, och så fick jag ett svar från honom med idolkort. Och sen så började jag i Djurgården lite senare i A-laget. Och då fick jag spela ihop med honom. Så det var ganska bra. Vilken grej alltså. Ja.
Det var ju verkligen stort för mig. Så jag döpte ju min hund efter Roffe Rydvall. Jag ville ära honom då, så han heter Roffe. Själv då, vem har du haft som idol? Jag har skrivit ett idolbrev i mitt liv och då var jag 12 år gammal. Mm. Så skickade jag till Patrik Sjöberg. Aha. Sen i det brevet var det kul för att det var som varje ord var en ny färg. Aha. Det var 3 sidor som jag skickade till Patrik då. Så det var liksom, mycket tid på det där. Ja. Ja, det stannar lite nostalgiskt nu. Ja, med hunden, jag tror det. Bra för det. Det var typiskt att det skulle vara samma ram för oss. Ja. Samma färg. Liksom. Mm. Ja, det blev jobbigt faktiskt. Roffe gick ju bort här i våras. Jag tror det bara 4 månader som ringer där. Ja. Ja, man får ju verkligen en speciell relation till sitt djur. Roffe och jag, vi var ju varandra dag i princip i 12 år, så att han var ju med mig igen på golfbanan. Han var aldrig nej. Som... Nästan aldrig själv. Nej. Och hade inte jag honom så lämnade jag upp honom till... Eller lämnade han till mamma och pappa då, så att det var inte många timmar han var själv i sitt liv. Ja, jag ska gå tillbaka. Ska vi köra din film nu då? Ska vi det? Är det dags nu? Är det dags? Kom. Jag sköter ljudet. Trevligt. Mattias Sunneborn, IFK Lidingö, har utlovat svensk rekord i längdhopp. Nu gäller det. Han får till ett riktigt kanonhopp. 8-20-1. Wow. Ja, det var coolt var det. Mattias Sunneborn är en av svensk friidrotts stora. Och en av mina såna här idoler just som jag såg upp till. Så det betyder ju extra mycket för mig. Mitt absolut första längdhopp som blev uppmätt, det var bara 10 år gammal. Då var det Bertil Smittberg hemma i Fårösund som mätte upp mitt första hopp. 3 meter och 12 centimeter. Och sen på något sätt så frågade jag Bertil då att vad var det svenska rekordet i längdhopp? Och då säger Bertil då, ja det är 7,94. Okej, det ska bli första svensk på 8 meter. På något sätt så planterar jag en litet frö i huvudet då. Att det var en fantastiskt rolig träningsform, friidrott. Sen hade jag liksom lite skills också för längdhopp. Men sen så satt fast liksom i mitt bakhuvud liksom att ha blivit första svensk på 8 meter, det vore coolt liksom. Och jag tänkte liksom att jag ska få mycket snygga tjejer och snygga bilar och mycket pengar. Att det skulle ingå liksom i själva konceptet då, att bli första svenska på 8 meter. Varje gång som tänkte på det här då så planteras det mer och mer i mitt undermedvetande. Det har hänt mycket inom svensk längdhopp det senaste året. Mattias Gansk, Järmund Johansson, Mattias Sunneborn. 3 man rör sig nu kring 8 meters sträcket. Alla vi tre är långt ifrån vårt max. Våra träningspass, det var så otrolig kvalitet. Fortfarande ingen hoppat över 8 meter, men så kom vi fram till SM i Helsingborg. Och ja, det kändes liksom för alla oss att nu var det dags. I tredje omgången tar jag ledningen, sätter personligt rekord. Jag började tänka på ett tacktal till banketten där liksom, vad ska jag prata, vad ska jag på mig, ska jag ha svart skjorta, vad ska jag på mig sådär. Sen nästan när jag var färdig med tacktal, då får Järmund Johansson på en sån megaträff. Och han landar precis på 8 meter. Och jag vet inte om det var första gången i mitt liv, men jag knäppte mina händer. Gode Gud, det är Mattias Sunneborn från jorden. Jag är vad som helst, bara det är under 8 meter. Tack, amen, Mattias. Och sen spiken bara, har vi sett Sveriges första 8 meters hopp? Sen tittade jag kontrollanten. 7,98. Alltså 2 centimeter ifrån. Jag bara, tack gode Gud, nu vet jag att det finns. Så när det var dags för sjätte hoppet, så tänkte jag bara så här att det är exakt nu det ska hända. Det är inte nästa vecka. Det är inte nästa år. Nu ska det hända. Nu ska jag hoppa över 8 meter. Sen såg jag direkt när jag landade att jag var ungefär en sån här bit förbi 8 meter och blev helt vild som bara...
Det var en helt sjuk känsla var det. Han blir första svensk över 8 meter. Ja. 8 och 16 närmare bestämt. Så jag var ju först inomhus, utomhus och för mycket medvind och för lite medvind. Och... svenskt rekord av Mattias Sund. Så det var ju 29 olika tävlingar, hoppade över 8 meter. Men det är kallt här idag. Ja, men när man har bra form så klarar sig. Det spelar ingen roll liksom. Det känns som att du ofta så inför tävlingarna sätter väldigt hög press på dig själv. Eller? Ja, men det var exakt så faktiskt att vissa tycker om att slå underifrån. Vilket kanske passar den svenska mentaliteten om man ser generellt. Men så finns det liksom så här, folk som är lite mer offensiva, som jag bland annat. Hade du, när du åkte hit, en känsla av att den här medaljen, den kunde du ta? Ja, jag köpte ju champagne då på taxfree på vägen hit, så att, det får man ju säga att jag hade. Du var laddad för att ta medaljen, kan man säga. 95 flög genom internationellt längdloppet, inomhus-VM i Barcelona. Det var ett jävla hopp. VM-silver och svenskt rekord 8.20. Jag tycker ju att det är fantastiskt att se just de här ögonblicken när allting klickar. Och han lyckades verkligen få till att göra det vid några tillfällen just när det var som allra viktigast också. Det är sånt här att man ryser. 8.20, var det ett perfekt hopp eller fanns det mer? Det finns mer att ta i framtiden. 11 centimeter till godo påstås det. Och i utomhus-VM kan man ju hoppas på medvind också. Mm. 8.31 plus medvind. Så det kommer bli fint. Det blir bara snäggare och snäggare med åren, tycker jag. Sveriges VM-hopp Mattias Sunneborn tvingas inställa utomhuspremiären i längd kommande helg i New York. Orsak, krogslagsmål med polisarrest som följd. Skador i ansikte och rygg omöjliggör träning och tävling den närmaste tiden. Man ser ju på filmen att du hamnade i lite trubbel när du var yngre. Mm. Och jag är så svårt att förstå det, för när man ser det nu så verkar du så himla balanserad och disciplinerad. Nej, men det var så att när jag var 15 år gammal så då ska jag börja komma in på gymnasiet i Växjö. Och en vecka innan så åkte vi på en tävling till Gävle. Och sen när jag kom tillbaka till Visby så står min bror vid färjan där. Och så frågade jag honom så här, att, men vad är du här, brorsan? Och då berättade han att vår pappa tog livet av sig igår kväll. Mm-hmm. Och det första jag säger innan jag börjar gråta, det är varför. Det blir, hela mitt liv blev kaos där. Då. Och om det är någonting som jag har saknat under min, om man säger, mitten av tonåren och uppåt, det är att en pappa, en mentor, en förebild. Och så det är många gånger att det hände liksom upp till 10 år efter min pappa dog så kunde jag ta tag i telefoner och slå telefonnumret hem till mamma och pappa. Och alltså var det inget svar. Och så jag har saknat en mentor och förebild och ibland har det blivit lite fel på vägen, man säger. Mm. Anledningen till att pappa tog självmord är... det vet jag än inte idag och nu har jag liksom ingen att fråga. Min mamma dog några år efteråt och den här perioden överhuvudtaget när jag känner mig så extremt osäker. Men min trygghet var ju friidrotten och när jag väl kom tvåa och fick stå på pallen då 95, det var som någonting som jag ville uppleva. Men sen fick jag en stressfraktur väldigt kort efteråt och som var väldigt tung och som inte ville läka ihop. Och det var min första skada. Sen säger läkaren då, vi får se om ditt skelett växer ihop överhuvudtaget. Och om du kan hoppa i framtiden. Men just då känns det som att hela mitt liv föll ihop. Jag har byggt upp hela mitt liv kring idrotten. Och mina vänner och allting. Jag hade liksom ingen utbildning eller... Det känns väldigt tufft, gjorde det. Men sen ringer min telefon i Malmö. Och... då är det ett danskt forskningsteam
Så man läste om det här i tidningen att jag var skadad, det var stressfraktur. Och sen frågade de mig om jag ville göra försökskanin kan man säga. På en speciell stödtvågsbehandling. Och sen vaknade jag upp på operationsbordet. Jag är som helt som flummig i skallen. Och bara så här, första jag frågade liksom så här, ursäkta, vilken månad är det? November. Som december, januari. Om 4 månader ska vi vinna EM-guld i Globen. Sen bara... Här är en tävlingsmänniska också. Det var den känslan vi hade förra året i inomhus-VM i Barcelona. Härligt! Ja, Mattias, 7,94 i första hoppet. Det var väl ett formbesked? Ja, det var precis vad jag hoppas på. Jag bjöd inte guldfest innan tävlingen. Jag skickade ett inbjudan till mina 10 bästa kompisar. Aha. De fattade ingenting, de fick inbjudan. Liksom. Vad fan är det liksom? Men nu satte jag allting på ett kort liksom. Ja. Här är Mattias Sunderborns hopp. En perfekt blankträff och iväg över 8 meter. Min brorsa skrek där på läktaren. Så var det som, ja, jag kände mig som stolt. Och, men framförallt kände jag som en revansch kände jag. Som alla idrottsmän drömmer om. Att stå högst upp på prispallen. Öra till öra. Härligt att se. Smile. Jag tävlar ju med 7 av världens 10 största längdhoppare genom tiderna under min tid. Bland annat var det Carl Lewis och Mike Powell. Mattias Sunneborns 5:e hopp. Han har utlovat svensk rekord. Mike Powell leder på 8:08. Nu gäller det. Han får till ett riktigt kanonhopp. 8:20:1. Det är en inspirationskälla att tävla mot Mike Powell. Och du slog honom? Ja, det gjorde jag. Tycker du tar en liten applåd? Ja, det är klart. Tack så mycket. Ja, men krav. Tack så mycket. Att bekämpa tröttheten och samtidigt behålla timing och koordination, det är vad det handlar om i dagens andra gren. I 7 minuter ska våra tävlande hoppa hopprep med så hög frekvens de bara kan. Vinner, det gör den som när tiden gått ut har hoppat flest varv. Är det någon som har tränat mycket hopprep i alla fall? Nej. Sunna, kör du det i din träning? Aldrig. Nej, hopprep tycker jag är tråkigt om man säger sådär, men... Hopp, men inte hopprep. Jag har ju hoppat hopprep. Nej, jag har liten. Jag har gjort någon gång. Svårt att undvika. Men, ja, det känns som det här är tjejernas favör. Hitta rytmen tror jag är väldigt viktigt. Mm. Det är så lång tid. Det här är ju risk att man kryper från en sån här gren. Jag tänker på dig i 90 grader och min silly walk också. Ja, man ska krypa. Ja, nu börjar jag dra ihop så här då. Kom sist i första tävlingen. Och nu är det dags för andra tävlingen, så att nu gäller det att samla poäng. Nu börjar det kännas riktigt viktigt. Så jag kan liksom inte safea liksom att komma sist eller näst sist, utan då kör jag hellre som full fart och eventuellt på med mjölksyra och det blir total kaos. Kajsa, du verkar vara bra på det mesta. Är du bra på hopprep också? Jag vet inte. Det här är som en kombination av min bästa och kanske sämsta gren då. Nämligen. Uthållighet, sämst, hopp, bäst. Så att... Vi får se. Nej, jag har ju hoppat hopprep. Inte så mycket, men titta vad kul när jag var liten. Man hoppar liksom i kvarteret med grannkompisarna. Mm. Kommer ju ont. Lite kanske, men det är bara att bita upp. Det är lite spänt nu inför fortsättningen. Mm. Du vet vad som gäller. Ja, jag ligger ju som sagt sist efter första tävlingen, så att så är det. Så är det. Tufft. Tufft, men det är bara att köra. Jajamensan. Lycka till. Och du får börja hoppa nu.
det känns bra. Ja, skönt. Jag tycker jag lyckades ändå hålla hyfsat tempo. Även om jag hade missat mig på slutet. Så. Alltså, värst kände nog i vaderna typ efter en minut. Jag tänkte, hur ska det här gå? 6 minuter till. Jag tror jag hade fel taktik från början. Jag började med att gå ut lite lugnt. Men jag märkte nästan att det var bättre. Jag körde lite fortare, även om jag blev tröttare. Jag är mjölksyra både i vader, lår och lite i armarna också. Ja, jag kände sig jag hoppas det bra i hela mitt liv i alla fall. Sen är det frågan om det är bra jämfört med de andra. Bra. Hej. Hej, jättebra. Ja, jag är nöjd faktiskt. Jag hade 15 stopp kanske. Första kom rätt sent. Vad körde du för tempo då? Ja, jag höll rätt högt, typ 90%. Okej. Så att den skulle gå in i väggen för tidigt. Ja. Jag ser resultaten. Börja med någon annan som kommer att säga mitt namn sist. Och vinnare är Mattias Sundborn. Ja, tack, skönt. Jag förlorade första tävlingen här och ska behöva det. Och nu är det jämnt inför måndagen. Så ska vi vilja gå. Det är skönt att du visualiserar segerintervjuen sådär. Det kommer en stor buckla med prinsesstårta flygande också. Ja, då var hopptävlingen avgjord. Mattias, du hoppade snabbare än Tommy i början. Du höll jämna steg med Johanna också, men sen tröttnade du. Vi såg alla som tittade att du kämpade som ett djur. Men tyvärr, Mattias. Är det sista platt? Du blir sist. Med 673 hopp på 7 minuter. Oj. Vad sa du? 673 hopp? Tacka väskan. Det är väldigt många hopp. Det var ju bra. Wow. Det låter som. Vad har du för kommentar? Ja, jag ska inte säga det jag tänker på. Jag säger bra kämpat alla andra. Imponerande. Tack. Säger jag. Johanna, du hoppade jämnt, stabilt och ledde över Tommy i stort sett hela tiden. Men han spurtade förbi dig på slutet. Det är sant. Du slutade trea med 767 hopp på 7 minuter. Hopp. Där ser man. Kajsa, du höll ett fint högt tempo hela tiden, alla 7 minuterna. Frågan är ju då, lyckades Tommy spurta förbi dig också? Tommy, dina 782 hopp på 7 minuter räckte tyvärr inte för att slå Kajsa. Du var faktiskt inte ens nära. 912! Wow! Grattis! Åh, vad skönt! Grattis! En halv fil i sving. Bra jobbat. Ja. Det var skönt, nu var det hopp. Ja, liksom hopp. Äntligen. Och det var skönt att de vann stort, tycker jag, som tvåa. Ja, det var en som behövde det också. Det låg pyrt till efter första. Okej, hörni. Vila vaderna, så ses vi. Tack. Kajsa Bergqvist hoppar hem segern och får 6 poäng. Mattias får ytterligare en poängare, vilket gör att han ligger ohjälpligt sist i tabellen. Medan de andra delar på första platsen. Drink up, baby. Stay up all night. Jag har ju sett mig själv liksom att lyfta stora pokalen då, mästarnas mästare. Och det har inte gått riktigt som jag tänkt vad man säger idag. Ja, så det känns lite surt, gör det. Alltså jag tror att köttet är medium nu ungefär. Ja, men du passar mig perfekt. Jag är imponerad att det är du som sköter grillen. Va? Ja, vi kan väl hjälpas åt. Men vi har bra fördelning här i huset. Du diskar och jag diskar ni. Ja, du, senast lagade ni mat också. Ja, men hur går det här? Jo, det går bra. Det går bra. Du vill ha din genomstek då? Ja, absolut. Har vi någon pizzasallad också eller? Jag vet inte om det finns. Har inte du gjort det? Jag tror du skulle göra det. Det var kanske min uppgift. Ja, det är ingen nytta alls av det. Här står jag med henne och fick jag. Kajsa jobbar. Johanna, jag övervakar. Jag får hämta en gammal tomat. Ja, det. Gärna lite lök också. Små skivor. Det där. Mm-hmm. Det blir bra. Okay. Det är mycket korv, Mattias, kan äta dig. Ah, jävlar vad varmt. Där var det varmt. Jag tar hand. Det där. Mm-hmm. Det blir bra. Okej, okay. Bra. Så är jag. Brände du det, eller? Ja. Jaha. Det är stoppa händerna i poolen då. Ja. Jag tror att det är för varmt i poolen. Oh, det är det.
Ja, det är inte chocken vi pratar jag vill... liksom. Jag börjar böda mitt på dagen och annars måste Det här är ett på gråtvatten. Jag tycker det är så mysigt att ha den relationen med en hund liksom ovan. Ja. Det var speciellt. Mm. Jag tänkte på det med ni som har barn och sådär. Jag kommer ihåg hur det var med mina föräldrar. De skjutsade överallt och morsan stod för markservice hemma när man spelade. Det var ju en ganska bra förutsättning. I alla fall inom ishockeyn i Stockholm där det måste åka runt överallt. Hur tänker ni som är föräldrar nu? Du har ju lite äldre barn än vad Johanna har. Ja, mina är ju 14-16 då. Mm. Och jag och min fru hade en idé hur vi skulle uppfostra våra barn. Mm. Det blir inte så svårare. Det gick åt skogen alltså. Nej, alltså inte skogen, men det gick inte som jag tänkt oss. Liksom, att, jag hade en idé då som inte... Det gjorde inte riktigt. Nej. Vad var idén? Nej, men det, liksom, det var ju som att... Som jag har gjort själv med mina barn så har jag liksom skjutsat dem liksom överallt liksom, och liksom servat dem lite väl mycket ibland kan jag känna. Lite curling eller? Rätt mycket curling faktiskt. Mm. Det var inte det som vi planerade, jag och min fru. Och nu ska vi curla våra barn liksom. Men det är lite dagens anda också. Ja. Har man hört bland mina kompisar som har barn. Ja. Som mina föräldrar var så tycker jag, alltså de var ett bra stöd. Alltså det som jag tycker är skönt är att jag kände aldrig någon press. För en del föräldrar är ju otroligt pressande och vill liksom ha resultat och springa runt och liksom, ja, är liksom mer eller mindre hysteriska. Så att mina föräldrar har varit där som ett stöd och funnits där och ja, hjälpt till liksom, men inte pressat på något sätt. Och det är det jag har tänkt med min son Kasper också, att jag vill vara där. Alltså sen är det viktigt, jag menar, jag vill att han ska lära sig simma. Såklart. Ja. Mm. Men han behöver inte bli tävlingssimmare för att jag har simmat. Utan jag vill att han ska göra någonting som han gillar. Mycket. Alltså det är viktigt att man, liksom, att man rör på sig och har roligt. Och... Mina föräldrar var jättestort stöd. Mm. Och just det här att inte vara pressande utan liksom, de fanns där jämt. Mm. Och jag känner på något sätt att jag vill aldrig klippa av strängen riktigt från mina föräldrar. När jag tävlade liksom, hela karriären, det första jag gjorde när tävlingen var klar och jag hade liksom, gått ifrån höjdhoppsmattan, det var att ringa hem till mamma och pappa och tala om hur det hade gått. Och det var som att det inte hade hänt om jag inte liksom, fick berätta det för dem och få deras bekräftelse nästan. Sådär. De, har du ringt hem och sagt nu att du ligger bra till eller? Topp 4. Ja, det har jag faktiskt. Och då fick jag godkänna det. Ja, bra det. Säg att jag skulle bryta då. Och du vinner. Ja. Då får du 8. Ja, då får vi lika många poäng. Och då har du en första plats. Ja. Förstår du? En liten chans finns det egentligen. Följ mig tillbaka. Faktiskt. Då ska du vinna också. Vinna. Och att det var du. Det är bara du med Kajsa och Johanna har redan vunnit varsin tävling. Ja, exakt. Om du ställer upp också, det är också en variant. Okej. Okay. Hur mycket får jag då? Ja. Ja. Alltså, jag brukar inte vara till salu så. Men du är som bara ligger kommer inte till stopp. Jag kanske börjar spy eller nåt. Det förmodligen blir något jobbigt ju. Ja, men det måste ju vara den bollen. Tror du det? Så är det ju alltid på de här sista grejerna. Ja, någon löpning blir ju garanterat. Ja. Det är som jag väntar på lite grann, men... Ja, det var din bästa grej. Ja, det får vi se om det blir det. Så säger Lucy snart min bästa grej sist när han sjöng. Ja, det... Vad kallt det var. Ja. Jag funderar på att köra långbrallor då.
Dagens första tävling kallade jag för en mästarnas mästareklassiker och jag vill ju egentligen inte upprepa mig eller för den delen devalvera själva ordet. Men ni ser backen och ni kanske har talat om en man som heter Sisyfos. Mästarna ska putta en sån här jätteboll upp för backen, ner, upp, ner och så slutligen upp igen. Och killarnas bollar väger 80 kilo, tjejernas 60. Kajsa, Tommy och Johanna ligger helt lika inför den sista grenen och den av dem som placerar sig bäst kommer också vara klar för finalprogrammen. De andra två får göra upp om den andra platsen i en direkt avgörande nattduell. Mattias Sundeborn är i stort sett körd, men någonting säger mig att han kommer att vilja avsluta med flaggan i topp. Det kommer bli tufft. Man kommer ju få mjölksyra i hela kroppen. När man får mjölksyra i musklerna, alltså då blir man helt stum och jättetung. Man brukar säga att man dör, för att det är typ så det känns. Jag tror att det kommer bli rätt full fart från början faktiskt. Jag tror att Tommy kommer försöka sticka iväg, så att, det gäller väl för mig att inte låta han komma för långt bort. Och det är samma gäller väl för Johanna. Vi kommer ju försöka hålla koll på varandra. Jag skulle vilja att det här betyder någonting, så att jag finns en liten chans att jag ska gå till semifinalen. Men stolthet har jag, så att jag vill ju vinna den här grenen. Jag vet inte vad man kommer ta slut i först. Benen, armarna eller flåset, eller kanske allt på en gång. Och sen vet jag inte vilken taktik jag ska, om jag ska gå ut lite fort för att få lite ledning och sen pejsa lite. Jag får se vad de andra gör. Nu är det allvar. Lycka till, mina damer och herrar. Klara, färdiga.
Please. Lasse, säg ifrån. Bojana! Bojkajta! Härligt. Grattis. Åh, helvete. Men Kajsa! Kajsa! Nej, men jag trodde nog jag skulle orka bättre än vad jag gjorde. Men fick syra i armarna efter bara, jag vet inte, 20 meter eller någonting. Och då var det tufft. Då kunde jag inte hålla det här momentumet och liksom pam, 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 utan... Fick bara liksom fösa och lyfta bollen. Jag är väl lite besviken, men jag tog i allt vad jag bara orkade, så att det räckte inte mot de här. Bra tjejer. Fint jobb. Jag har jobbat. Tack, jag får inte upp armarna. Nej, lugnt. Jag har jobbat, grattis. Jag har jobbat. Syra buggarna. Syra armarna. Syra huvudet. Ja. Alltså, vet jag faktiskt inte om jag gjort någonting jobbigare innan. Det vet jag faktiskt inte. Jag tror inte det. Trots en övertygande grenseger måste Mattias Sunneborn lämna Mästarnas mästare. Tommy Söderström vinner tema uthållighet och är klar för finalprogrammet. Jaha, så fick ni då prova på att rulla Sisyfos legendariska gamla sten, något modifierad men ändå, upp för ett berg. Hur var det? Fruktansvärt jobbigt. Mycket jobbigare än vad jag trodde. Jag tog helt slut. Armarna, jag kunde inte lyfta dem i slutet. Så att, ja, respekt till er andra, verkligen. Men vi måste ju framför allt gratulera segraren av denna väldigt krävande tävling. Som faktiskt var körd i stort sett redan före startskottet, Mattias Sunneborn. Snyggt jobbat. Ja, tack så mycket. Grattis. Tack. Och så har vi då efter denna holmgång en segrare av den här veckans program, temat uthållighet. Och du är också klar för slutstriden. Tommy Söderström, en applåd tycker jag. Underbart. Tackar, tackar, tackar. Tack, tack. Det var fantastiskt kul. Någon går vidare direkt. Grattis till det. Tack. Men, nu får du inte göra någon nattduell. Nattduell ska däremot Johanna och Kajsa få göra, och det blir första gången för dig, Kajsa. Mm. Hur känns det? Ja, jag vet att Johanna slog ut Karate Tess som är vrålsnabb, så att jag måste verkligen vara på tårna om jag ska ta det här. Känns det för Johanna då, som är gammal nattduells räv nu? Ja, precis. Jag har ju varit där en gång. Så nej, men det blir kul. Det är ju ja, jättespännande tävling liksom. Så, ja. Hörrni, ni tre, Tommy, Kajsa och Johanna, ska nu få säga hej då till Mattias. Fan, kram. Kul att känna dig. Ja, detsamma. Jag tänker på tävlingen totalt, så jag känner mig inte besviken på mina... prestationen. Det är inte så mycket mer som jag kunde göra, tycker jag. Men jag känner mig ändå lite ledsen att jag inte hade någon som helst chans. Jag visste alla förutsättningar innan, men ja, jag känner mig lite ledsen faktiskt. Mattias Sunneborn, första svensk över 8 meter i längdhopp. Europamästare, VM-silvermedaljör, dessutom 17-faldig svensk mästare i den disciplinen. Och du har också 4 SM-guld på 200 meter. Det var fantastiskt kul att ha haft det här i programmet. Tack så jättemycket. Men nu är det över. Ja. Hur känns det? Det har varit en dröm för mig och få mig i Mästarnas mästare. Och det var inte så här jag ville att det ska sluta. Nej. Vad är det bästa och det sämsta? Ja, det bästa det har varit det som har hänt i huset, men allt runt omkring. Och vi har haft extremt kul. Och framförallt lära känna Tommy, som jag bara sprungit på några gånger innan. Så det var jag har haft hur sjukt kul som helst, och det tråkigaste är att jag inte får fortsätta. Ja, förstår det. Men nu är det slut, Mattias. Du ska få följa med mig ut ur programmet. Kom. It's a joke, I suppose, but baby. Have a
Nej, det är lika bra att skippa vinet. Jag tror det faktiskt. Mm. Jag tror inte att det ökar på reflexerna liksom. Det känns inte som att det är känt för det. Nej. Jag kör sönder dieten nu. Mm-hmm. Bara kött. Ja, och sallad. Det är lite konstigt ändå. Nu är vi helt plötsligt bara tre. Ja. Det är som att de andra liksom inte har kommit hit än. Nej. Att de är lite sena till middagen. Det är lite tyst här just. Ja, faktiskt. Så nu verkar du lite ledsen. Ja. Jag vet inte riktigt. Han är ju faktiskt den som har flest grensegrar av oss. Mm. Ja, det har jag inte räknat. Ja, just den var den här. Det är lite orättvis, men... Ja, han har två ätter där som ställer till det. Jag tror om vi ser till våra idrottsliga bakgrunder så tror jag inte så stor skillnad egentligen. Johanna startade på en signal så att hon hade den reaktionssnabbheten där. Samtidigt så tränade jag mycket explosivitet och snabbhet så under min höjdhoppskarriär. Vi får se, men jag vet ju att hon är snabb. Jag hoppas på att jag är snabbare. Jag kommer att gå in i nattduellen som jag gjorde förra gången. Vara så avslappnad som möjligt och fokusera. Försöka blinka så få gånger som möjligt. Om man på något sätt försvinner iväg med tankarna eller att man blinkar så kan det ju vara över. Det var jag bara. Men ja. Vissa har det bra alltså. Ska ni dra nu? Mm. Spar du lite grann till den här som kommer hem då. Ja, precis. Jag lovar. Det var ingen choklad där, det kan du äta upp själv. Lycka till. Och jag har haft jättekul de här tiden. Detsamma. Ni är härliga människor, båda två. Lycka till. Om vi inte ses så lycka till i finalen. Ja, men precis. Tack. Det är klart. Tack. Lite ödsligt här, är det bara du och spöket kvar? Ja, hur fan ska det gå? Okej. Okay. Ja. Mm. Hej då, ha det gött. Kajsa Bergqvist, ett VM-guld, ett EM-guld utomhus, två VM-guld, ett EM-guld inomhus och dessutom är du fortfarande innehavare av det gällande världsrekordet i höjdhopp inomhus på 2,08. Johanna Sjöberg, tre individuella EM-guld i simning, drösvis med VM-guld och EM-guld i lagkapp och så har du löjligt många SM-guld också. Välkomna till nattduellen. Kajsa, du är för första gången, vad tycker du? Det ska bli jättespännande. Så här går det till. Ni ser fem lysande glasstavar framför er. Någon gång kommer en av dem att släckas. Den som då tar den vinner den omgången. Vi kör bäst av tre och den som förlorar måste lämna mästarnas mästare. Den som vinner är däremot klar och kvalificerad för slutstriden, finalprogrammet. Allt klart så långt? Yes. Vi har ju mätt avståndet i stavarna utifrån er respektive räckvidd så det är rättvist det här. Och eftersom ingen av er blev utmanad av den andra så har vi lottat var ni ska stå och Kajsa, du ska ta min plats. Varsågod. Och ni verkar vara redo. Och då säger jag, nattduellen börjar nu. Johanna, ja. Hur var det Kajsa? Ja, det är som man blir blind efter ett tag. Är ni redo för omgång två?
Och eftersom Johanna leder så måste alltså Kajsa vinna nästa omgång. Varsågoda fatta era kättingar. Nattduellens andra omgång börjar nu. Ja, Johanna Sjöberg. Ja. Du vann. Så det kan gå. Ja, det var ju jätteroligt. Det är bara nervöst. Det är det verkligen. Men nu, Johanna, ska du få ge tillbaka till Tommy och få säga hej då till Kajsa. Lycka till i finalen. Okej, jättekul. Ja, Kajsa Bergqvist. En av få, mycket få, verkligt stora svenska världsstjärnor i den stora sporten friidrott. Det har varit en stor ära att få ha dig med i programmet. Tack för det. Vad säger du, vad har varit bäst och vad har varit sämst med att vara med? Ja, sämst har varit mjölksyra. Det är inte min kompis. Och det var mycket mjölksyra med att rulla upp särskilt den här bollen upp för backen. Och 90 grader var väl rätt tufft också för mig. Men det roligaste, ja, det har ju varit att vara med alla i huset. Snacka gamla minnen och skapa sig nya. Och alla vi tycker det är väldigt kul att tävla. Och det är så kul att få tävla med andra som gillar att tävla. Så att det har varit jätteroligt. Vill du stå här och påstå att till och med det här var kul? Ja, det vore väl att ta i kanske. Ja. Jag kunde just tro det. Det har varit väldigt kul att ha haft dig med, men nu är äventyret över och du ska få följa med mig ut. Fan vad starkt du är. Snabb, verkar det som. Ja, det vill man inte möta en natt. Nej, precis. Ja, vad håller du på med då? Jag håller på att knåpa lite. Mm-hmm. Jag har fixat liten grej till den andra gruppen. Mm-hmm. Det blir väl bra. Ja, visst. Vad spännande. Men vi måste hitta på något att skriva. Som en hälsning. Ja. Då kanske det är bättre att du skriver, för jag skriver som femåring. Ja, så sen kan vi skriva... Lycka till, det kommer göra ont. Lycka till, det kommer göra ont. Vi är helt utpumpade. Mm. Nu sätter vi upp den här. Ja. Så får de sig ett gott skratt eller om de blir rädda, inte fast, vet jag. Ja, de kommer då... Vad ska vi sätta den då? Ja, men vi sätter väl den här. Men det var väl... Ja, det blir perfekt. Väl på mest hos er, va? Ja, exakt. Var det inte så? Ja. Mellan dig och Sven-Åke, ja. Det blir väl perfekt. Det blir kanon. Jag trodde ju förut... Innan vi började, när vi stod att de två skulle gå vidare. Mm. Men nu är jag inte lika säker på friidrott och Christian. Nej, nej, men jag menar, man har ju sett lite med statiska övningar att ja. Då har ju de haft lite problem. Ja. Och sen du är vidare simmare, så han håller jag kvar fortfarande. Ja. Jag tror Anna. Jo, helt klart. Ska du tippa på de två då? Det tror jag. Kan du? Efter 4 veckors hård kamp står det nu klart att Johanna Sjöberg och Tommy Söderström har kvalificerat sig för slutstriden. Nästa vecka kommer 6 nya mästare hit för att mäta sina krafter med varandra. Och då handlar det om fysiska tävlingar. Det är ton vi bor i.
Man undrar ju vem som har gått vidare. Det påminner lite om en OS-byd att träffa andra jätteduktiga inom sina idrotter. Ingen som darrar. Jag darrar. Gör du? Ja. Ravelli. Den här matchen var ju sån här saga. Vi målvakt har aldrig tränat. Men vi var de intelligenta. Vi tjänade precis lika mycket pengar men vi sprang inte en meter. Aldrig varit bra på biltest, men det var bara att köra.